Och rapportsäsongen lider mot sitt slut. Vi blickar redan nu mot Q4 med DNBs Anders Rudolfsson. Och Norge räknar med ytterligare räntehöjning efter dagens inflationsbesked. Räntechefen Lars Christian Feste förväntar sig att Sverige kan gå samma väg. Och vi börjar direkt i marknaden. Från mäklargolvet på DNB har han slitit sig, Anders Rudolfsson. Varmt välkommen. Tackar så mycket. Wall Street vände ju ner igår, Nasdaq för första gången då på 9 dagar. Stockholmsbörsen tappar idag. Är det bara en korrigering vi ser just nu? Ja, jag tror att marknaden tog väl till sig en anledning att sälja lite grann. Alltså, det är ju väldigt sällan man ser 8 dagar upp i rad. Och sen är det fredag. Det kanske är så att man vill ta bort lite pengar från bordet inför helgen. Man vet aldrig vad som kan hända. Så att jag tror det är väl en kombination av det. Plus att det har ju varit fokus den här veckan som var på 3 stycken aktioner på amerikanska bonds. Som har varit lite blandat får man säga. Framförallt den här som kom igår då på den här 30-åriga bondaktionen. Men jag vet inte, det kändes ändå inte som att det var något speciellt nytt i det där. Vi pratade ju någon tiondel högre eller lägre på de här auktionerna mot vad marknaden låg. Så att, ja, alltså då har det inte varit kommit några rapporter som sticker ut egentligen snarare åt det positiva hållet skulle jag säga på amerikanska rapporter. Sen är det väl lite blandat på svenska bolag den här veckan, men rapportperioden är ju som du sa, den är ju i princip över nu. Så nu går vi väl in i en fas där det kommer bli lite fokus på makro igen. Vi kommer prata lite makro längre fram. Vi ska också prata om några av dagens rapporter. Men givet då att vi har fått se väldigt mycket i rapportväg redan, nästan allt. Hur skulle du säga att känslan är för marknaden så här i slutet av rapportsäsongen? Ja, det finns väl några slutsatser att dra faktiskt. Skulle börja med att säga att många bolag pratar ändå att Kina börjar plana ut. Det hör man från allt från verkstad till teknik. Micronic pratar om det, NCAB pratar om det. Och, alltså generellt ändå lite, det blir inte sämre i Kina. Det är väl det man tar med sig. Sen har ju marknaden i flera kvartal varit fokuserad på det här book to bill när det gäller alltså orderingång eller orderstock kontra orderingång. Där ser man ju också en utplaning. Och man är väl inte tillbaks kanske till book to bill över 1, utan snarast ligger man någonstans med 0,9-0,95. Men jag skulle ändå säga att det där planar också ut, och jag skulle tänka mig att någon gång in i Q1 där, då är vi tillbaks förmodligen igen i book to bill över 1, och det kommer marknaden att gilla. Sen tyckte det ser ut som att bolagen fortsätter att leverera. Man får ju fortsatt bra marginaler i bolagen. Så operationell hävstång verkar ju verkligen funka fortsatt. Det är väl tillbaka till det igen. Det är helt klart positivt. Är det de trenderna du ser framåt, eller finns det annat som du kan blicka framåt och se just nu när marknaden har lagt sig sådana här? Ja, jag skulle säga så här. Jag tittade faktiskt på alla OMX30-bolagen. Jag tog inte med investmentbolagen där, men gjorde liksom en... Liksom en, nu när alla i princip har rapporterat, så tittar jag, om vi nu tittar i Q4-rapporterna, hur kommer de att se ut jämfört med Q4 för ett år sedan? För man går ju vänta på den här, liksom, det har ju varit ganska tuffa komps i Q2 och Q3, kommer nu vända liksom upp igen här? Och då noterar jag i princip alla bolag på OMX30 kommer ju ha, om det går som det ska och våra prognoser gäller, då kommer vi ha i princip bättre Q4 i år än vi hade förra året. Och det kommer sen fortsätta spela ut i Q1, Q2. Men som sagt, mycket kan hända och det kan vara med valutor och sådär. Men generellt skulle jag säga så har vi väl, kommer year over year-siffrorna se bättre ut när vi tittar framåt ett kvartal och ett par, skulle jag säga. Det låter ju fantastiskt, för sedan jag började på DTV så har ju börsen bara gått neråt så att säga. Så den kan alltså gå upp. Ja, det får vi se. Det behöver inte betyda det. Men jag tänker att alltså, rapporterna som sådana, resultaten känns ju som de planar ut på en liten bättre nivå nu då. Mm. Men för vi har ju inte... Bolag som har avvikit lite på nedsidan har ju fått betala ganska kraftigt för det. Har man överraskat lite på uppsidan så har man ju inte fått betalt i samma utsträckning. Kan man säga någonting om de vinstrevideringar som man ser? Om det kan tala för eller emot det som du pratar om här för Q4? Jag skulle ändå säga att jag tycker att tittar man på de bolagen som har åkt på väldigt mycket stryk, så tycker jag väl ändå att det är i oftast mer än kanske vinstrevideringarna i sig talar för. Utan det blir lite grann så att oftast blir ju dagarna när man rapporterar, det är då oftast du har mycket, det är lätt att bli av med volym, för att det är liksom information du kan handla på.
Och då blir det också då mycket större volym på de här rapportdagarna när man jämför med snitt på året. Det är svårt att se några som liksom sticker ut som är klart sämre. Så här, jag kan inte komma på något specifikt. Men vi har också haft ett antal bolag som har varit på plus. Men min kollega i Norge tittade på det här och han konstaterade att han gjort tittat på 20 år. Och då såg han att varje kvartal hur mycket rörelsen har varit. Och då var det här kvartalet har den sett den största rörelsen någonsin under de här 20 åren. Så det har varit mer än vanligt, skulle jag säga, hög volatilitet på rapportdagen. Mm. Och det har vi ju verkligen märkt. Och ett av de bolag som har ganska stora rörelser idag är ju cybersäkerhetsbolaget Yubico. De redovisar ett krympt rörelseresultat justerat då för den här SPAC-noteringen som man gjorde i kvartalet. Nätomsättningen steg med 4,4% till 410 miljoner. Orderingången ökade med drygt 19%. Aktien då ner 6% för SPAC-affärer. Det kostar på lite. Ja, alltså det verkar ju som det gjorde det. Och det var ju huvudsak för att man skulle lösa ut aktieägare som fanns i USA. Det här var ju i princip ett bolag som var ägt av amerikanska intressen. Och då är det så att alla de kan inte fortsätta att äga aktier i Sverige för det kostar för mycket skatt. Och då gjorde man en lösen av alla de här incentivprogrammen som fanns. Jag skulle ändå säga att resultatet som sådant är ju belastat med lite extraordinärt utöver det som du nämnde. Så korrigerar man för det så kommer väl in ungefär som konsensus. Det finns två konsensus tror jag. Och de landar väl ungefär på samma nivå. Försäljningen är, kanske hade man hoppats på mer än 4%. Men bolaget gör ju en omskruvning av sin affärsmodell så att den går mot en prenumerationsvariant istället som gör att intäkterna kommer att bli mer stabila över tid. Men under den här tiden så kommer det vara lite slaget mellan kvartalen på försäljningen och det är ju ett medvetet val de gör här. Så det viktiga är inte att titta kanske på just försäljningen per kvartal utan titta på hur orderingången ser ut. Ja, men jag hade tänkt fråga, liksom en tillväxt på 4% känns ju inte som en raket direkt. Nej. I den här typen av bolag. Nej, så är det absolut. Och de har ju sagt när de kom till börsen då i somras redan att Q2 och Q3 kommer att vara lite utmanande. De hade en stor order som kom in under förra året och det är väldigt tuffa komps. Men det kommer ändå vara så att det kommer att vara säkerligen slag mellan kvartalen. Och det nämnde också på K1 att oktober har ju startat väldigt bra. Kanske blir det är den bästa oktober de någonsin har haft. Så det kommer att vara lite slaget här. Men jag tycker ändå så att intressant, tittar man i lite längre perspektiv på Yubico så är det ju ett bolag som håller på att skapa en standard för cyber security säkerhet och liknande, jag ska inte jämföra med Microsoft, men liksom väldigt många bolag använder det här, allt från de här alla stora techbolagen i USA och nu börjar man jobba sig in i liksom andra sektorer som banker, industribolag, man har BMW som kund och man har flera stora banker i USA exempelvis. Ja, orderingången ökar som sagt och vi kan lyssna till vad VD Mattias Danielsson som gästade Börsmorgon i morse sa då. Så lyfter vi särskilt inom telekom och sen så är det två andra sektorer med bra som hade särskilt hög tillväxt och det var offentlig sektor i USA och sen kanske lite speciellt den polska marknaden. Det är ingen stor marknad historiskt sett för oss men där har det tagit ordentlig fart både inom offentlig sektor och även bank och finans. Det är roligt. Mm. Så lät det i morse alltså. Men här hör vi ju då att man växer i Polen. Nämnde till och med andra sektorer som du inte nämnde. Vi vet ju att de inte kommer satsa på Kina för att man inte vill lämna ifrån sig sina hemligheter. Men så vad kan man säga om Yubico framåt? Det kommer vara lite slagigt nu ett tag. Men det är ändå något som du tror på långsiktigt. Alltså deras egen ambition är ju att växa 25% organiskt om året med 20% i marginal. Nu sa man ju på det här kåret att man kommer ju inte nå upp till 20%. Man kommer att hamna i någonstans mellan 10-15% marginal. Men det långsiktiga målet organiskt på 25% kommer man säkert kunna komma till så småningom. Det som man ska titta på det här tycker jag, det är ju ett bolag. De har 85% bruttomarginaler. Och har man trots att man finns i princip i väldigt många länder. Alltså man säljer till hundratals olika länder med den här produkten till flera olika segment.
Alltså man håller på att ta en position som väldigt få kommer att kunna komma åt på sikt. Och jag brukar i alla fall när jag screenar bolag så vill man börja och se vilka bolag har en bra, en väldigt hög bruttomarginal. För då visar man att affärsmodellen fungerar. Det är värre att komma längre och man kan också ta betalt för den. Och sen kan det vara lite kostnader på vägen ner, men de här bolagen som har höga bruttomarginaler kan ju också använda pengar till att växa. Och i det här kvartalet så har man ju exempelvis adderat rätt många nya människor just för att kunna ta hand om tillväxt. Så att man kan inte bedöma ett enskilt kvartal, men skulle man titta ut i något år eller par, jag ska säga 3-4 år, så är det ju inte otänkbart att liksom tillväxten kommer att ligga på 25% per år. Liksom. Mm. Det är bra. Mm. Om vi ska prata lite mer tillväxt eller möjligheter kanske. Det är ju ett SPAC-bolag på Stockholmsbörsen kvar nu som inte har presenterat någon affär. Crea SPAC som kommer med rapport i nästa vecka, va? Ser du några möjligheter för dem att lyckas presentera ett förvärv innan tiden löper ut? Oj. De vill nog väldigt gärna. Det skulle jag tro. Jag har ju två bolag som har gått från SPAC i Sverige till rörelsedrivande. En lades ju ner ganska tidigt och så är det Crea SPAC kvar. Och de har ju, jag vet, de var ju för något år sedan, då hade man ju ett förvärv på gång. Men då visade det sig att det måste vara en viss storlek på det där. Och då hade man hittat ett bolag som blev för litet egentligen, för att börsnedgången hade varit så stor. Så det var liksom fel proportion åt det hållet istället. Ja, men det är det jag tänker, att ja, givet hur slaget det har varit och liksom hur värderingar har slaktats, att det blir ett mycket svårare klimat att göra SPAC. Hitta rätt bolag. Ja, exakt. Ja, jo, men det är säkert så. Det är så, i så här snabb nedgång som det har varit så är det svårt att få köpare och säljare att möta på rätt nivå. Liksom. Det är ju, det är absolut en utmaning för dem och jag hoppas att det blir, för det är ju kul om det kunde komma lite nya bolag till börsen, absolut. Och vi vet ju att Creades har varit jätteduktig över tid att bygga bolag, så det skulle vara jättekul att hitta någonting. Men jag har faktiskt ingen stark uppfattning. Nej. Jag hoppas att de lyckas. Vi kämpar ju alltid, brukar ju kasta alla frågor på dig, Anders Rudolfsson. Och det kommer vi fortsätta göra. Jag har ju utlovat att vi ska prata lite mera makro alldeles strax. Men först, Fredrik, ser vi vad det är som driver marknaden idag. Ja, vi tavlar oss lite sådär motvilligt till den här Stockholmsbörsen som ju gör sitt för att förstöra den här fredagskänslan. Och även om många börser ju tyngs av det där Feds beskedet igår som var lite hökaktigt för Jerome Powell, så betyder Stockholmsbörsens 1,3% någonstans nu att vi återigen utklassar de flesta andra av världens börser i uselhet. 27 av 30 storbolag hittas på förlorarsidan där SBB, Nibe och Kinnevik har lett nedgången, där SBB då ska ha fått krav från en obligationsägare om att de brutit mot villkor om räntetäckningsgraden, men SBB själva de räknar med att vinna en eventuell rättsprocess, säger vd Leif Synnes där. Sinch är dagens motströmssimmare, men mer om dem lite senare i dagens rus. På den positiva sidan hittar vi dock även rapporterande brandskyddsbolaget Firefly som är upp 7,5% nu ungefär. De var upp tvåsiffrigt för en liten stund sedan. Det är nämligen så att rörelseresultatet steg 164% i rapporten där till 23,5 miljoner kronor. Och slutligen så noterar vi att Joe Biden och Xi Jinping ska mötas i San Francisco nästa vecka. Detta är nyheter som har kommit till oss alldeles nyligen här. Fokus då för mötet kommer att vara att stabilisera de militära relationerna mellan länderna. Och det här mötet, det blir då det första mellan de båda världsledarna på ett år. Jag nämnde ju i förbifarten där att molntjänstbolaget, så heter det, Sinch, de fortsätter sin resa uppåt efter rapporten i tisdags. Idag har man då adderat 7% efter att JP Morgan höjt riktkursen till 60 kronor från 55. Hittills under november så har aktien ökat nästan 50%, men den volatila aktien är fortfarande ner hela 35% sedan årsskiftet.
Och elinstallationsbolaget Garo faller över 16% efter att ha rapporterat lägre tillväxt och kraftigt minskad lönsamhet. Rörelseresultatet på drygt 5 miljoner kan jämföras med 37 miljoner tidigare. Nettoomsättningen den sjönk med 4% till 304 miljoner kronor och vd Patrik Andersson är inte nöjd med det svaga tredje kvartalet. Det är ju en rapport som vi givetvis inte är nöjda med ett svagt kvartal med låg lönsamhet. Och vi har ju lanserat ett åtgärdsprogram, framförallt inom det vi kallar Garo Electrification, för att effektivisera och dra ner vår styrka lite grann. Men samtidigt också kan man ju säga, som vi inte är nöjda med vårt kvartal, så bygger vi ju det här väldigt långsiktigt. Vi har gjort en hel del tunga investeringar under året för att möta egentligen den kommande efterfrågan, framförallt på e-mobility. Ja, och nu ska vi till makro. Svensk inflation presenteras ju på tisdag. Redan idag kom statistik från våra nordiska grannar. Det stämmer, och kärninflationen i Norge som förväntades komma in på 5,5%, den laddade på 6% i oktober. Och jag talade med Lars Christian Feste som är räntechef på Öhman Fonder, och han menar att det kan bli mer än en räntehöjning i vårt grannland och att Sverige, finns risk att vi går samma väg. Det är väl ting som du bara må regne med i den perioden vi är inne i nu, att inflation generellt sett är på väg ned, men du kan ha månader där den tickar upp mer än förväntat. Då. Så det är väl egentligen bara name of the game i den situation vi är i. Ja, man skriver att uppgången i kärninflationen förklaras av högre priser på livsmedel, flygresor och möbler. Om man tittar på de tre sakerna så låter det inte som att räntehöjningarna har bitit ordentligt än. Nej, räntehöjningarna biter ju olikt på olika grupper i samhället. På samma måte som i Norge i oktober så hade vi faktiskt en uppgång i möbler i Sverige. Och så kan du fundera på vem är det som köper möbler i ett sånt höginflations- och högränteklimat som vi har nu. Men det varierar väldigt mycket. Och en viktig orsak upp i det grejerna tror jag också är kronan, alltså valutan till både Norge och Sverige. Att den har säkrat sig och du får impulser in i inflation via valutan. Då. Ja, hur mycket likheter har vi mellan Norge och Sverige just nu när det gäller inflation? Och... Ja, väldigt lik egentligen. Det är en väldigt hög korrelation mellan inflation mellan Norge och Sverige. Både när det gäller då, headline inflation, eller inflation, och inte minst kärninflation. Så vi ligger omtrent på samma nivå i Norge och Sverige. För vi har ju en skillnad i Danmark där. Vi ska inte prata allt för mycket om Danmark, men där har vi 0,1% då i oktober. Varför står Danmark ut så otroligt mycket? Ja, det är en god fråga skulle jag säga. Danmark har ju en lite speciell inriktning på sin penningpolitik eftersom de har peggat sin krona mot euron. Och det betyder att de alltid har den samma renten som ECB har. Så kan det också vara inriktningar på det vi kallar korgen, alltså den som CPI måles utifrån. Möbler var ju det som gick ned i Danmark, alltså som bidrar negativt i Danmark. Så det har lite grann med korgen, men du tror också här att en låg inflation har också med att den danska krona är ganska stark. Om vi tittar lite mer på Norge då, norska kronan är ju, ja, den har det lika tufft som den svenska just nu i alla fall. Hur stor problem är den just nu och hur mycket fokuserar Riksbanken i Norge på kronan? Omtrent lika mycket som i Sverige. Vi har haft en krona i Norge som har tappat i värde på samma måte som Sverige, och idag är det faktiskt så att svenska kronan är mer värt än den norska. Och jag tror i utgångspunktet där finns många förklaringar på det, men jag tror en av de viktigaste är ju ränteskillnaden då. På korträntor, alltså det vill säga reporänten i Europa kontra reporänten i Norge eller styringsräntan i Norge. Skall Norge och skall Sverige få kontroll på en svagare krona, så tror jag att vi måste belaga oss på att ha en betydligt större ränteskillnad än vi har idag. Idag är ju ränteskillnad noll mellan Sverige och Tyskland. Norge ligger då på 4,25 i reporäntan, kommer till att höja till 4,5. Men det kan gått att vi må högre än det. Ja, hur många räntehöjningar tror du är kvar i Norge? Men ja, det kommer i alla fall in med det inflationstalet vi fick idag, så kommer det mest sannsynligt in i december. Men blir det fler än så? Det kan det bli, avhängigt av om de får kontroll på kronan eller inte, för det är egentligen den som är den stora huvudverken för Norges bank då.
I Sverige har vi också huvudvärk. Här kommer vi då få besked på tisdag som sagt. En enkät som Infront har publicerat bland ekonomer, där väntas då KPIF-inflationen har stigit till 4,4% i oktober, medan KPIF-inflationen exklusive energi väntas ha sjunkit till 6,3%. Så det är en lite blandad bild för Sverige enligt den enkäten. Vad tar du till dig från detta? Nej, att vi, i perioder hvor vi har høy inflasjon, og, altså at inflasjonen er på vei ned, det er ingen tvil om, men at det kan være litt grann hakket, at ikke det kommer liksom rake vei ned. Det må vi belage oss på fremover, at det kommer besvikelser. Men at inflasjonen er på vei ned, det er ganske sikkert. Om det kommer ned til 2% under 2024, ja, det er en annen fråga. Jeg tror at det blir mye svårere å få inflasjon fra 6% ned til 4% som vi ser nå, enn å få den fra 4% ned til 2. Det tror jeg kan bli mye jobbigere for Riksbanken. Ettersom, som vi nettopp pratet om, at kronen er det fortsatt den store joken oppi det bildet her. Så även om vi sett en ganske brant nedgang i inflasjonen, så kan den stanna av, mener du, kring 4%? Ja, den kan komme ned til 3%, men også skal hele veien ned til 2% gjennom 2024. Det gjenstår å se. Jeg er litt tveksom til at det skjer. Tror du man kommer jobbe bare med längre inflation på en lite högre nivå eller fortsatta höjningar som kan komma att krävas för att trycka ner den de där sista procenten som du menar? Centralbankerna har varit ganska envisa på att det är 2% som gäller. Och om de är lika envisa på att få inflation ned i den perioden vi är inne i nu som de var envisa på att få inflation upp från 1,52% under de sista 10 åren, så tror jag de kommer att vara all in på det. Men det kan ju föra till andra komplikationer med tanke på konjunkturen. För det är en hög ränta i ett räntekänsligt land som Sverige och Norge vill föra till att ja, det vill föra till stora problem för privatsektor. Sammantaget då, en räntehöjning väntar i Norge. Vad tror du om svensk del? Ja, det kommer in i Sverige också. Jag är ganska trygg på det. Och du är inte helt säker på att det färdigt med det sen? Ja, du kan aldrig vara 100% säker, men att, alltså, vi börjar ju närma oss toppen, skulle jag säga. Det är inget tvil om. Att det kan komma en till efter det också. Men allt beror ju på inflation, om den kommer ned lika snabbt som Riksbanken säger. Och så har det lite grann som tålamoden till Riksbanken då. Ja, det kan ligga fler höjningar i korten. Vi ska snacka lite mer här i studion. DNB:s Anders Rudolfsson är kvar. Stort tack för det, Anders. Även om du inte följer Riksbanken så där varje dag, så vad tänker du om Lars Christian Feste säger om räntehöjningar och inflationstakten som är svår att få ner från 4% till 2, just menar han? Mm. Ja, och nu hade man ju ett möte förra veckan, den här veckan kanske redan av från norska centralbanken, då sa man ju hold, men man sa redan förra gången när man höjde att nu tar vi stopp en stund och sen kommer vi förmodligen höja en gång till. Och det är ju lite intressant att både Sverige och Norge har ju för en svag krona. Det är ju ingen större skillnad faktiskt mellan oss, utan de är lika frustrerade och förvånande, kan jag tänka mig, att norska kronan är så pass svag, som är lite, tycker jag då, kanske lite bättre skick än vi har i Sverige. Men ännu längre har de liksom inte ryckats med det här, och det, jag menar, höjer man räntan så spär man ju på inflationen ytterligare, i alla fall i korta perspektivet. Så det är lite utmanande för dem, får man säga, och det är väl rimligt att tro liksom att nu är det väl tomgångarna just nu är ju att USA och förmodligen ECB är väl klara. Och det innebär väl att men vi har kvar vårt kanske då i Norge och i Sverige. Vi vill ju dessutom ha en starkare krona, och de kanske vi måste höja. Men jag tror ändå att när man lyssnar på signalerna runt om, både i Norge och Sverige skulle jag säga, vi bevakar ju väldigt mycket norska bolag också, är ju att det liksom saktar ju ner relativt snabbt på många delar här. Så det kan vi tänka mig att man hoppas jag kanske att man vågar vänta något kvartal eller två till och se hur det spelar ut, men jag tror inte man gör det. Nej, men och vad innebär det då för svenska marknader? Om man tittar till storbankerna så är det ju 50-50 på om det kommer höjas här i november för svensk del. Men vad skulle det innebära för Stockholmsbörsen om Riksbanken kommer med en eller till och med två höjningar till? Ja, för stora industribolagen och så där, så tror jag inte har någon större effekt, utan det är väl i så fall det som kommer att påverkas är ju rimligtvis för fastighetsbolagen. Det kan man väl utgå ifrån. Det finns ju en ganska stark korrelation över tid mellan ränteutveckling och deras utveckling på så att säga substansvärdet.
Så det kommer säkert att komma ner förra veckan och det här, i november överhuvudtaget har ju fastighetsbolagen gått väldigt starkt just på den här liten nedgången som kom. Så skulle det komma en höjning till så kanske vi ska korrigera upp en sväng till igen då. Men vi närmar oss ju ändå en topp. Så att, och för varje gång det kommer en sån här höjning så kommer man ju allt närmare toppen. Jag tror att någon gång när vi tittar in i, om vi sitter här igen med ett år eller om vi 6 månader, då har vi ju lägre ränta alla gånger. Men så då sätter vi helt enkelt kalendern. Då blir det lördag 10 november om ett år. Stort tack Anders Rudolfsson för att du kom hit idag. Tackar. Vi ska inte riktigt slita oss från inflationen ännu. Vi ska kika lite på hur den mäts i praktiken. För vår reporter Helena Johannes Magnusson, hon följde med SCB i deras jakt efter priser. Ja, men vi tänkte visa hur det kan gå till med prissamling för kläder. Vi hämtar, mestadels hämtar vi priserna på internet och på företagets hemsida. Men det som är viktigt att hålla koll på innehållsförteckningen där. Det är inte bara priset vi är ute efter. Vad är det för innehåll? Hur mycket polyester är det och hur mycket annat är det? Det är just för att vi måste veta lika med lika. Och om vi nästa månad inte hittar samma skjorta utan måste byta in en ny, då måste vi se till att vi mäter så lika som möjligt. Historiskt så har det ju varit butiksinsamlingen som har varit den centrala. Vi går ju ifrån butiksinsamlingen mer och mer och nu ligger det ju bara runt 2% av KPI som samlas in på det viset. Här har vi en skjorta med 76% bomull, 20% lyocell. Så måste vi notera då egenskapen. Så går man in här så har vi en databas från 2019. Klädmärke, vad är det för skinnsort, hur långa kläderna är, armlängd. Det är ganska mycket olika egenskapsdata som vi då registrerar och har data på för enskilda produkter. Men all information samlas inte in manuellt. Cirka 8% av datan hämtas in via en så kallad webbskrapa. Vilket innebär att datan hämtas in automatiskt från företagen. Vi har börjat utforska att göra nya sätt samla in data för just kläder. Att skrapa från internet eller att effektivisera insamlingen. Priser för mat, resor och apoteksvaror hämtas främst in via transaktionsdata. Alltså kvittodata på enskilda produkter. På så sätt riskerar inte SCB att missa kampanjer eller enskilda rabattkoder. Då får vi då antal sålda och hur mycket det omsätter. Ska man göra någon uppskattning hur många varor och tjänster vi mäter så är det väl över 200 000. Men individuella priser så blir det miljontals. Ja, och redan på tisdag nästa vecka får vi ju svensk inflation för oktober. Men det är inte den enda makrostatistiken. Sofie Gräsberg summerar nästa veckas viktigaste kalenderhändelser. Ny vecka och vi får inflationssiffror och några rapporter. Men vi börjar med makron, för på tisdagen så får vi bättre koll på den svenska inflationen. Väntat är att det sjunker något och kommer in på 6,4% i årstakt från tidigare 6,5. Men då ska också sägas att Norges inflation precis kom in över förväntan. Dagen efter det så är det dags för konjunkturprognos från Swedbank och inflationsförväntningar som kan tas på spera. Men vi får även inflationssiffror från USA på tisdagen. Väntat är att det kommer in på 3,8% i årstakt från tidigare 4,1%. Och på bolagsfronten däremot så SBB som skulle ha släppt siffror under torsdagen den här veckan kommer istället med sin rapport på måndagen. Och på torsdagskvällen så gick ju SBB ut med ett pressmeddelande gällande bolagets obligationsvillkor. En obligationsägare menar att SBB brutit mot lånevillkoren. Men fastighetsbolaget själva bestrider det. Men åter till rapporten. För det tredje kvartalet så väntas SBB presentera ett förvaltningsresultat på 889 miljoner kronor. Vilket kan jämföras med minus 679 miljoner förra året. Nibe väntas rapportera ett rörelseresultat på 1,7 miljarder kronor. Vilket kan jämföras med 1,4 miljarder i motsvarande kvartal året innan. Och värmepumpsförsäljningen steg med 32% i Sverige under tredje kvartalet. Men på onsdagen så får vi se hur stor del av de här marknadsandelarna som Nibe fick. Spelbolaget Embracer har varit under press, inte minst aktien som tappat nästan 60% i år. Bolaget har däremot lyssnat på marknadens oro och vidtagit flera omstruktureringsåtgärder. Däribland stängt ner flera spelstudios.
och bolaget har varit öppen med att fokus ligger på att få ner skuldsättningen. Sen så rapporterar Vestum, Björn Borg och Better Collective under veckan för att nämna några. Sen så har vi rapporter utanför Sverige givetvis. E-handelsjätten Alibaba rapporterar. Så då kanske vi får bättre koll på hur den kinesiska konsumtionen mår så här efter månfestivalen. Och i Taiwan så är det dags för chipjätten Foxconn att rapportera medan Siemens rapporterar i Tyskland. Mycket på agendan i nästa vecka, men om vi stannar kvar lite vid den här fredagen och den här fredagsfeelingen som vi har. Det är ju, ser ut att öppna lite bättre på Wall Street nu, men på Stockholmsbörsen är humöret fortfarande tungt. Det är efter att Federal Reserve-chefen Jerome Powell igår signalerade att det inte är säkert att penningpolitiken är tillräckligt åtstramande. Nej, det där var ju inte heller det enda som han sa, för Powells tal, det blev ju avbrutet av de här klimataktivisterna och Fed-chefen leddes då av scenen, och vi avslutar den här veckans sändningar med Powells ord som har blivit rejält virala efter det här. Just close this fucking door. Close the door.